Och något annat som är roligt, det är att lära sig mer om hjärnan. Och hittills har vi lärt oss hur hjärnan ser ut och hur minnet fungerar. Men idag ska vi lära oss hur man kan lura hjärnan. Så ge en stor applåd för magiken Malin! Tidigare. Det hade inte jag. Jag köpte den här på Kiviks marknad förra året. Det är en sax. En sax som bara klipper fyrkantiga hål. Russin. Visste du att russin bara är torkade vindruvor? Ja. Men visste du att om man häller vatten på russin så poppar de tillbaka till vindruvor? Vill du ha en nyframtrollad vindruva? Vill du också ha det? Och du också? Och du också, ja. Helt nyframtrollade. Vi kan göra så här att du kanske kan ta in och så skickar du vidare. Ja! Underbart! Detta är dagens största järnvrickarmysterium. Välkommen till sommarlov. Tusen tack. Riktig järnlurarmästare. Vi ska ju prata mer om dina tricks och sådär. Jag älskar ju trolleri alltså. Men först så ska vi kolla på film. Vad säger de om Gronkan?